Hej Halmstad! Nu har vi haft ett seminarium idag kring gastronomisk identitet och vi tänker samla ihop våra intryck i ett litet eftersamtal. Och vilka är det som deltar i det samtalet? Jag heter Hans Ness och har varit ledare för den här dagen. Och vilka är med här vid bordet? Jag heter Anna Karlsson och jobbar på Destination Halmstad, det regionala, det lokala destinationsbolaget. Lennart E. Bengtsson, ordförande i gastronomiska samtal Halland. Henrik Oretopp, kommunråd Halmstad. Maria Försälsix, jag är hotell- och restaurangansvarig på Tjolöholms slott. Bra! Hörrni, vilken dag vi har haft idag. Jag är aldrig slut. Jag vet inte om man blir det efter ett besök i Halland, men det känns som att jag är full av energi. Vem utav er vill börja? Säg det första intryck, så här, bara tanken ni slår en efter när du ska sammanfatta den här dagen. Så kan vi börja igen, samma varv? Jag känner, precis som innan så visste vi att vi hade mycket att erbjuda just matväg. Det känns som att det finns en ofantlig kraft att kunna liksom dra det här och driva detta framåt. Om vi tillsammans gör det här och får ihop detta. Vilket kan lyfta, jag ser det ur besöksnäringsperspektiv jättemycket för Halland. Jag tycker det var intressant, det var ju tre olika grupper som jobbar med lite olika saker och olika frågeställningar, men vi kom faktiskt fram till ett par gemensamma saker, till exempel hälsa och vad smakade. Och det tycker jag gör, det blir lite extra intressant, för vi får inte så spretig agenda, utan man kan tränga ihop det och börja jobba med lite färre saker. För det är lätt att skriva en A4 på olika saker som man kan vara bra på, men det är väldigt svårt att ta ut tre. Nej, jag fastnar mycket. Vad smakar Halland tycker jag var en väldigt intressant och spännande fråga. Och när vi pratar om smaken så kommer vi också in på det här som Lennart säger om hälsan och att vi lever längst i Sverige. Och hur kan vi dra nytta av det just för Halland? Där finns mycket att spinna på, tror jag. Och jag uppskattar det här med historia. Vad kan vi om Halland? Och eftersom jag har varit på ett slott som är 100 år gammalt så vill jag gärna blicka tillbaka och gå tillbaka till de genuina sakerna och varför vi, vad vi gör, vad vi äter, det vi gör. Så att, och jag fick jättemånga nya idéer som jag ska hem och arbeta på med en gång liksom här nu, så att jag blir jättetaggad av detta. Alltid som när vi arbetar tillsammans. Så, att nu, och, så nu efter det så att nu ska vi kavla upp varandra här, nu ska vi börja göra detta så att det blir av någonting, för Halland har sådana fantastiska fina produkter som jag är väldigt stolt över, och jag tycker och hur precis avslutar skördfesten och vi har fantastiska producenter och det är så roligt att arbeta med i Halland. Jag tycker det finns en sån potential nu, så att nu måste vi bara se till att det blir gjort också. Det är inte bara Skåne faktiskt, Halland finns också. Definitivt. Ja, alltså jag när jag samlade de som har varit experterna här idag. Så jag tyckte de var väldigt spännande med den här pensionatstraditionen som är uppenbarligen är levande. Och den är kopplad till hälsa, avkoppling, alltså att man, baden. Och där menar jag på att där finns det otroligt mycket för Halland att ta i och bygga sin identitet. Det är en av de sakerna jag sett. Det ligger nära Tjolöholms verksamhet idag. Ja, men det är ett varumärke att bygga på. När man gör en storyline också. Liksom, från 100 år längre tillbaka till och med. Så det finns ju verkligen något genuint att bygga på. Lennart, du pratar ju om bryta ner regionstänkandet egentligen. Ner till ett mer lokalt perspektiv. Alltså det är egentligen vi pratar gastronomisk identitet. Lokal motor, lokal utveckling nära dig har ju dagen, heter ju dagen. Men det blir egentligen ingen motsättning. Det här är väl kanske, snarare kanske en förutsättning för regionens utveckling, att det börjar med lokal kraft. Nej, jag tror det är viktigt att bryta ner det, för jag tror att man kan få färre engagerade i detta här lilla området och skapa något. Det kan ju vara egocentriskt från ett företag att göra det, för att man kan se att man vill ingå i en region. Men det är också så att man flyttar ifrån lite grann att man äger frågan själv nära dig. Om man nu förväntar sig att politiskt eller regionen ska ta tag i det, då är det en längre resa. Som du säger, nu måste det hända något, men det faktum är att bryter vi ner det i regionen så äger du ju frågan mycket bättre själv och kan göra något. För Halland kan jag inte styra, det är landshövdingen, det är politikerna. Men den region jag sitter och verkar i, den kan jag faktiskt börja med.
formera på något sätt. Och ganska snabbt med. Liksom. Ja, Och Halland är ju en administrativ gräns. Detta ska man ju tänka på. Vad är upplevelsen och historiken? Och det är klart, då ska man tänka som du gör kring Vapnedalen. Och det finns ju fler dalar. Ja, absolut. Vårt landskap som vi sen kan lyfta upp till att bli att ja, här finns en mångfald. För det såg vi ju att det finns så mycket att erbjuda. Och varje del av sin styrka. Det är det som kan bli Hallands. Men jag tänker, ja, det är ju i och för sig både besvärligt och med engagerade medborgare, men alltså, samtidigt skulle det kunna vara, kan det ju vara en politisk dröm att det faktiskt kommer det underifrån perspektiv. Då har man ju någonting man aktivt kan gå in och stödja och bygga den regionala identiteten på också. Det andra, att bygga uppifrån, är ju, har vi ju provat gjort några gånger och det har inte alltid varit så framgångsrikt. Nej, det tror jag inte är dubbel, utan det är underifrån. Så. Ja. För det är ju gärna den frågan du ställer, att det är den som kommer på grund av att vi håller på uppifrån. Och jag tror att vi har en fantastisk möjlighet att bryta ner det. För det är intressant med mat. Det är många som skulle kunna tänka sig engagera sig. Finns det några hinder egentligen? För idag har vi inte hört något hinder egentligen. Nej, bara möjlighet. Bara möjlighet. Ja. Och det är väldigt intressant också. Många andra samtal som jag är med i så är det oftast hinder man pratar om. Men idag har vi bara pratat om möjligheter. Men alltså, då tänker jag så här, att det du är ute efter också, Lennart, när du pratar om bryta ner. Och det är det här. Det förutsätter ju att nonismen blir, alltså att det är jag som har ansvar för att utveckla min idé. Det är inte någon som har ansvar. Alltså, och det kanske där också, om man tar det bort ifrån regionalt perspektiv som är lite mer diffus till jag-frågan. Eller vi i den här gruppen som sätter oss ner tillsammans och bygger vår verklighet. Är det någonting där också att... Ja, alltså jag tror på något sätt, alltså om man bryter ner det så kommer det i Tjolöholm att finnas ett visst intresse av det. I Vapnedalen har vi ett starkt intresse av att skapa ett matdel i det. Alltså Vapne AB har ett starkt intresse att skapa Vapnedalen. Och sen att vi har 10 andra företagare som också har mat påverkar bara positivt. För då kan man få en matregion och vi kan ha en historia hur landskapet har kommit till och vi har riksintresse. Vi kan både skapa historia och mat med smak. Tänk en dag när Anna säljer paket till Vapnedalen och konkurrerar mot Toscana. Men jag tänker mig, alltså, vi har ju två stora evenemang i Halmstad 2017-2018. Hur vi ska bygga liksom kring maten, få in maten i de evenemangen. Det är Torchy Praises 2017, Bortens VM 2018. Vi har Kattegattleden, cykelleden från Helsingborg upp till Göteborg som öppnar till våren. Kan vi göra någonting hela vägen ut med maten kring den? Det finns mycket sådana ställen som man kan... Vi har ett projekt som heter Golfhuvudstaden. Golfar och mat har ju väldigt mycket ihop. Liksom. Kan vi göra någonting där för att få upp och få ut det? Det väcker mycket sådana idéer och tankar sådana här dagar. Jag ser, det här måste ju vara en dröm för besöksnärings... Absolut. Att det sitter en region, en bygd, där sitter och pratar om att vi vill profilera oss. Ja, visst. Nu vill vi äga vår agenda, vi vill sätta dagordningen för vilka vi är. Och det är det vi måste stötta. Och det är det vi ska stötta, liksom, och hjälpa till att få... För det, vi mäktar inte med det själva. Nej, men det gör ni inte. Och det är där vi kommer in som... Vi har ju andra yrken som vi sysslar med också. Liksom. Och då måste vi ha en struktur och hjälp för att få detta. Ja. Och, för vi har ju både idéerna och vi känner till det hela och sånt. Men vi mäktar inte med det. Liksom. Och därför måste vi gå samman. Liksom, att alla hjälps åt. Liksom, att, både regionen och alla för föreningar. Och, liksom, precis, det är precis så det. Men jag tror lite grann att vi som är på fältet och är i företagen måste på något sätt visa först att vi finns. Och självklart så har jag ett väldigt starkt önskemål utifrån där jag sitter att Halmstad skulle göra Vapnedalen närmare. På något sätt så finns det en barriär, där finns en gallberget emellan, men det är bara upp förbi kyrkan eller lasarettet och sen rakt ut. Men vi har inga cykelleder, vi har pratat inte om hur man ska nå där ute, vi har inga bussar. Även om vi då är den närmsta grannen till Halmstad. Så finns det, jag tror att vi skulle öka vårt besöksantal betydligt mycket mer. Till exempel när vi har nu det i hamnen och eventen som finns. Ni vill ju gärna att vi sätter in lite pengar för att vara där med och göra reklam. Men det ger ju inte oss något om vi inte får ut dem. Om man inte skapar att få ut. Infrastrukturen får komma ut. Liksom. Eller bara säga att det är nära till Vapnedalen.
Och självklart vapnet då i detta sammanhang. Men Vapnedalen är för mig en... jag tycker det är ett intressant del. Vi har ju haft med i snart 2 år att vi tar maten ifrån Vapnedalen och försöker plocka in och köra det. Så det är ett bekant begrepp hos mig. Men det är inte så. Men du har arbetat in det. Ja, vi har jobbat med det för att vi har velat ha det i köket. Och vår personal vet att det är Vapnedal och först vi ska köpa våra produkter från. Antingen jord och skog och vad vi nu har, vi plockat vår egen svamp och så vidare, men det är Vapnedalen innan vi tittar i världen utanför. Det kanske vi har delvis besvarat den frågan, men jag tycker det är intressant efter en sån här dag att ändå reflektera över, har ni hallänningar tillräckligt mycket kunskap och insikt om vad ni är och vad ni skulle kunna vara? Nej, det tror jag inte. Där finns definitivt massvis att göra. Det var ett intressant på grönkålsdiskussionen vi hade egentligen. Att den blev så insnävlad att det handlar bara om det över julmaten. Men när grönkålen är känt. Vad kan vi då göra kring det varumärket för att sprida det i andra produkter? Och nu var det någonting på gång. Vad var det? Pesto, grönkålspesto. Så att det där finns nog jättemycket. Ja, men jag tycker det är intressant. För det var en av kommentarerna där. Vi vet ju bara grönkål 3 gånger om året. Och jag förstår inte varför det blev så stort. Istället för att säga, vad fantastiskt, vad stort. Trots att vi bara äter 3 gånger. Ser positivt. Och där kan vi verkligen bygga någonting kring. De här experterna som var här, de sa att det är ett av orden, råden de vill lämna kvar till. Det var bland annat knåda. Vi måste börja knåda våra, liksom, våra egna, fram våra egna kunskaper. Vi måste alltså egentligen borra och börja liksom finna oss själva i det här. Det är så intressant att komma till sådana här ställen, för där man får andra synvinklar, man får titta på liksom, jag kanske aldrig hade tänkt, okej, vad smakar hallad? Så den frågan har jag aldrig ställt mig själv. Jag borde gjort det egentligen, tänkte jag inte, varför har jag inte gjort det? Så att man får liksom, nya idéer, input och träffa med massor personer som man, den där personen ska arbeta, samarbeta med, vi går åt samma håll och sånt, så att, och då är vi på rätt väg när vi gör detta. Så att vi är på hugget. Vi kommer, ska du säga. Underbart. Men det är ju, alltså det som jag tycker var bra idag också, alltså det var så enkla budskap. Jag tycker ibland när man är på något sånt där, när man ska söka sina historiska rötter, att man gör det för komplicerat och hitta någon unik del som vi hade för x antal år tillbaka. Men nu tittar vi ju även på det som är framåt, och där då hälsan på något sätt kom in, som jag tycker är mer intressant. Sen ska vi ha en historik, men det är ju inte säkert att grönkålen är den bästa om 50 år. Då kanske vi har 5 andra produkter till. Och det är väl det som jag tycker är den extra utmaningen i en matregion, så att vi inte fastnar i det som har varit, och sen söker man hur ska man kunna förädla det. Jag tror inte vi kan sälja in andra produkter och andra saker vi är bra på via grönkålen. Absolut. Det är så vi ska tänka på. Mm. Om nu är så kända för det, då ska vi nyttja den kanalen till att sälja in andra saker. Jag måste ju berätta min grönkålshistoria. Jag faktiskt åt julbord för några år sedan på Vapnedal naturligtvis. Det var det första, och då så gjorde jag en annons i tidningen efter att det var förbannat gott. Nästa år ska det kosta 67 kronor mer, för då ska jag odla min egen grönkål. Och det där blev ju så att det blev ju 67 kronor dyrare nästa år, för jag odlade grönkål. Men så fick jag en ny som skulle sälja, och då fattade han inte varför grönkålen blev så dyr. Medskick från våra experter till er, så här, för att bad dem att ge er 3 råd. Vad som förmäten som går 3 råd. Och så var det ena var ta för er. Det andra var samarbeta. Det tredje var knåda, och egentligen var låt många blommor blomma. Det var det som de 3 råden som de gav och skickade med er. Och en reflektion kring det. Jag tycker det känns skönt, för att Håkan stödde mig med min region. I regionen. För att
Det får ju inte bara vara vapnen som du brukar säga när jag håller på. Nej, men Håkan har lovat, han har uttalat ett löfte också. Han sa att börjar ni gräva i er personatshistoria och hälsohistoria så kommer ni med de gastronomiska ögonen så lovar han att ni kommer hitta mycket nytt. Mm. Det är det han sagt, att man har inte tittat med de ögonen på det här materialet förut. Man har tittat kulturhistoriskt, man tittar på många andra sätt. Men inte utifrån ett gastronomiskt perspektiv. Och då gör ni det så kommer ni hitta nya saker, nya infallsvinklar. Och då kanske du hittar de andra produkterna som är kopplade till hälsa, förstärker den profilen. Men då är det knådningen, att våga borra, att upptäcka sig själv. Ja, för det har jag nog inte hört innan, alltså, det här med pensionathistorien såklart, det känner man ju väl till ju. Men det har varit mycket på bad och vatten egentligen, alltså, hälsovatten. Men såklart, det finns ju måltider som vi skulle kunna bada. Man tittar på man har tittat på utebaden, man har tittat på byggnadshistorien, man har tittat på hur olika sätt som, men man har inte tittat på gastronomiskt. Så det är ju väldigt spännande, för alltså, ni kommer hitta. Det är inte frågan om, utan ni kommer göra det. Vi har redan hittat. Ja, vad bra. Ja, det är så. Ja, på vårt slott så har äran att de dokumenterade väldigt mycket hos oss. Så husfrun har alltså dokumenterat liksom alla middagar, vad de åt och vad det kommer från produkterna. Så, nu kommer det inte väldigt mycket från just Halland, mycket som kom in med båtar från hela världen. Men det finns ändå dokumenterat och det är intressant. Och så att nu bygger vi liksom hela vårt julbord där, liksom på grevens tid kallat det. För man går tillbaka till 100 år, liksom, för det är lite mer genuina, enkla, inte så mycket många produkter som är en och samma, utan det är en bas och sånt där. Det är väldigt intressant faktiskt. Spännande. Vi har ju en sån här, eller det finns ju en historia som sannolikt är sann ju. Det är ju att Ostindiska kompaniet köpte upp djur i södra Sverige och hade i Halland och bland annat på vapnet för att göra det upp för att sedan vi transporterade vidare mot Göteborg. Det finns också en sån här historia som vi inte har grävt i, som skulle vara mycket intressant att se. Vi har ju också i slottet tavlor och sådant från det Ostindiska kompaniet från den sidan. De gjorde sina resor som har kommit dit. Det där finns en historia förmodligen. Nu som avslutning, jag lämnar ju Halland nu och åker upp till Sörmland. Leva lite längre. Men då tänkte jag så här, nu det känns det som det finns mycket positiv energi. Lennart, du gjorde ett uttalande där i slutet om att det är klart att gastronomiska samtal i Halland måste ta den här bollen vidare. Hur ser det? Hur skulle, om ni tar, alla behöver, vi har ju pratat om nonismen ska bort, utan var och en tar sitt ansvar nu för den här resan. Om vi nu låter det sista som avslutningsrunda, vad skulle du som besöksnäring vilja kunna ta för ansvar för att utveckla? Alltså jag har redan bokat in mina första möten kring det här med maten och kan titta på olika vägar för att nå ut till besökarna. Så att, sen är vi ju manna med i de här samtalen kring, vi har ju haft de här tankarna själva liksom. Så att samverkan återigen. Lena? Nej, dels hade vi ju då gastronomiska forum där det blev några grupper av det, men vi fick inte tag i de här små regionerna och där tror jag vi har lite jobb att göra. Nu ser vi ju att Eva är ju en liten mer, hon har ju väldigt mycket kontakt i länet och jag tror det kan ge väldigt god frukt på det sättet att hon kan punkta just vissa områden och inte gruppen LRF eller något sådant, utan att man kan skapa enskilda företag i områdena som jag tror kan vara hjälp. Vi har slöingrundan, vi har lite, sen får vi också då bestämma ramen för detta. Hur ska det se ut den här gastronomiska samtalet, så det, eller gastronomiska området, så det är inte bara så att vi köper in och säljer vidare. Det måste vara en matupplevelse i det vi gör. Såklart offentliga köken blir en viktig sak för mig. Vi har kommit en bra bit i Halmstad när det gäller att utveckla det, men det finns mer att göra. Det som var väldigt, väldigt roligt för ett och ett halvt år sedan ungefär, så när jag hade en stor dialog med många medborgare, var att man ville se en måltid i de offentliga köken som speglar årstiderna. Oerhört tydligt var det. Mer än det var ekologiskt till exempel. Så det där är väldigt spännande, så att det finns ett intresse. Tror jag. Och som när vi pratar här också, så handlar det om att barnen ska präglas och växa upp i en måltidssituation som gör att man blir intresserad av det och tycker det är spännande med olika smaker och sånt. Och där finns ju mycket att göra kvar
vi har ju börjat en bra resa. Det andra spåret är ju att jag tycker då, om man tittar på min kommun i Halmstad, så är utbudet av lokala råvaror i de, hos de lokala restaurangerna inte tillräckligt. Och där finns mycket att göra. Det handlar om att koppla ihop, och det handlar också för mig som politiker att lyfta upp de goda exemplen i många olika tillfällen. Där finns väl två delar. Ja, jag arbetar nog vidare med det jag har gjort innan, våra skördefester. Och där jag har bara halländska producenter. Och jag fick en förfrågan från Skåne som ville vara med. Och så sa jag, nej, jag arbetar bara med halländska producenter. Och då blev jag ändå förnärmad. Så sa att jag ska minst anses till bara Skåne har också skånska producenter. Men så att vi har såna fantastiska produkter, det har ju de också. Men vi är stolta över detta. Och ännu mer stolta över det efter dagen. Liksom. Och jag vill utveckla det ännu mer. Och det har vi ett väldigt fint samarbete med LRF och gastronomiska samtal och hushållningssällskapet. Och det är sant, och det blir också, LRF har ju med sig alla sina bönder och förbund som de förklarar för just konsumenterna. Och det är ett jättetryck just för barnfamiljer. Att de vet vad det är för några produkter, hur de produceras. Och sen kan de gå upp till producenten och prata om det och förstå det. Så att det ligger helt rätt i tiden. Det där vill jag utveckla ännu mer, att konsumenterna ska få veta vad det är för några fina produkter vi har där. Alltså, det är en sak som jag tror att vi trots allt lider av i Halland. Alltså, förädlingsindustrin har faktiskt flyttat ifrån Halland. Och vi kan ju berätta hur mycket som helst om våra produkter, var de kommer. Men de faktiskt har varit utanför länet, de allra flesta, kanske till och med utanför landet. Och det är ju svårt för just alla de här barnen. Vi hade faktiskt ett väldigt intressant besök från Gnosjö, två bussar, 8:e och 9:e klasser som kom tillbaka, som skulle då se på miljön, och sen skulle de ha en lunch. Alltså, de hade ganska väl tilltagen kassa där alla skulle sitta i slottet och äta. Riktigt, riktigt roligt, men det hade skolan satsat på och föräldrarna, så att alla kunde följa med. Men det är svårt att komma och se var förädlingsindustrin är, för vi har inte någon. Märkligt nog, och det funderar jag på idag, varför har Halland blivit om all förädlingsindustri som det har funnits så mycket av? Är det vägen genom Halland som är lite felplacerad i den här globala vägen? Alltså logistiken blir fel. Samtidigt bygger vi upp nu logistikcenter för det ena efter det andra. De ligger här på detta, men däremot livsmedel har flyttat ifrån. Och det är ju lite konstigt. Vi har ju varit absolut de första. Vi såg charken, vi såg korven, vi såg en massa produkter som absolut inte finns kvar. Vi har ju egentligen ingenting. Så illa är det väl. Nej, men av mängden så är det så. Men det dyker ju upp lite så GM och det finns ju lite smått som kommer. Men det är några som har flyttat hit. Så nu tänkte jag att vi ska avrunda och det här lilla uppsamlingssamtalet som vi haft idag. Jag tänkte bara en sak. Jag hade en tyvärr bortgången vän som heter Lars Plutu Johannesson. Han var kock, näster och en fantastisk duktig. Han sa så här, vem kan längta efter ett disterband om man aldrig får möta ett? Men då tänkte jag på det där med skomaten och matkultur överhuvudtaget. Alltså, vi behöver ju möta vår egen kultur för att vi ska börja längta efter den. Och inte minst barnen. Hur ska man annars kunna liksom längt efter isterbandet. Men med det vill jag säga tack från Halland, och vad vi kan höra nu från de här samtalen är att vi får nog räkna med Halland framöver. Så det ska bli väldigt spännande för att komma hit på kulinarisk turism eller besöka gårdsbutiker, fantastiska producenter. Så håll ögonen öppna, för nu är de på gång. Tack. Välkomna till Halland.